och 38 sekunder. Prick! Fabian! Fabian! Ulla-Britta! Min älskade syster! Ja, nu har jag möblerat om igen. Oj då! Ja, jag tog ut din säng och satt i vardagsrummet och så satt jag in min säng i ditt sovrum. Så pass, jaha. Och hur länge ska vi ha det så? Jag vet inte, den som lever för gonorré. Får se, den som lever får se. Vadå? Ja, jag vet att vi är syskon, men jag misstänker att vi inte har samma föräldrar. Nej, du är en sån mitt i Peter. Petimeter i sådana fall, och det är inget fel att vilja ha ordning och reda och fasta rutiner. Jag tycker om när det är lite hejsan svejsan. Alltså sådana dagar när det händer något som är lite oväntat, det är de bästa dagarna. Det är en sån dag idag. Va? Det är en sån dag idag. Är det? Ja visst, hon kommer ju alldeles strax med tåget ifrån Paris. Min älskade Gabriella. Gabriaset. Kan inte hon stanna med sina randiga fransmän med basker och baguette? Mm, hon är en ängel, ett helgon, en madonna. Hon är ett lödder. Det heter inte lödder. Gabriella är ett luder. Nu får jag borsta tänderna med tvål. Hon är elak och det vet du. Hon tog bojan rätt framför ögonen på mig. Kommer du inte ihåg det? Jag är din syster, du ska lyssna på mig. Blod är tjockare än patten. Blod är tjockare än vatten. Jaså? Ja, strunt samma. Vi ska inte bråka. Du är min syster. Och sin syster ska man älska. Åh, oh, titta Agnes! Hej! Ja. Vad fin du är. Tack. Men jag vet inte, varför har du så brått? Här är ingen ko på spisen. Nej, jag ska med tåget. Åh, ett utmärkt val av kommunikationsmedel. God morgon, Fabian. God morgon, fröken Agnes. Visst var det trevligt på teatern i söndags. Åh, oh, ja. Romeo och Julia. Vem är det? Var bor de? Mm. Nu lutar hon kinden i handen. Nej. Ack, om jag vore en handske på den handen. Va? Då rörde jag den kinden. Mm. Om jag vore en tandborste, då gick jag väl in och gurglade mig. Men vänta lite, du är ju sjuksköterska. Ska inte du vara på förläggningen? Ja, en dag till där och jag kvävs. Kan du bara sluta? Nej, men jag bryr mig inte. Har du tänkt över detta nu? Du vet, en get vet vad den har, men det vet inte ett får. Alla är inte som du, Ulla-Britta, som vill bo här med sin bror resten av livet. Nej, vart ska du då? Ut i världen! Fan, ligger det där borta? Oh, då behöver du en biljett. Det ordnar jag. Ja, tack. Du, jag hörde förresten att Fabian ska gifta sig. Nej. Jo, det är samma jordska när hon var på förläggningen igår. Gabriella kommer med tåget idag och Fabian ska fria. Allt var så gott som klart. Yeah. Hon kan inte bo här. Då kommer hon bara lägga sig i vad jag ställer min säng. Nej, det går inte. Om de gifter sig så kan ju inte du bo kvar. Va? Nej. Nej, då skulle jag bli den femte elefanten i rummet. Den här då? Att vara eller icke vara, det är Hamlet. Den här då? Det är inte över förrän den feta damen sjunker. Nej, det kan inte vara Hamlet. Fröken Agnes? Ja? Ja, det var egentligen bara en liten sak som störde mig i söndags. Jaha. Ja, Julia ska ju spelas av en nätt liten flicka. Och jag vet inte om grosshandlarens Berit gjorde rollen rättvisa. Att balkongen höll. Ja, det knakar betänkligt. Ja. Men det är ändå fantastiskt att vi får uppleva så stor teater här i lilla Trämåla. Oh, det finns så mycket mer att uppleva i världen. Ja, förvisso. Men man ska inte förminska sin hembygd. Här finns mycket att uppleva. Inget Eiffeltorn. Ta, bättre upp! Vi har Klocktornet. Eller Niagarafall. Lillån. Eller Frihetsgudinna. Ta, Frihetsgudinna! När vi har Elsa på posten. Vad
Fabian har aldrig känt att han bara vill släppa allt och glömma tiden. Men fy i påse, fröken Agnes. Glömma tiden. Ja. Tiden, det är vårt fundament. Ja. Ja, utan tid hade vi fortfarande klättrat runt i träden och ätit banan. Ja, så om vi ger en klocka till en apa så slutar den att äta banan. Nej, men den kommer i tid. Ja, man kan säga att vi är apor med klockor. Och minnen går minsann exakt. Adjö, Fabian. Adjö. Du, jag åker med. Jaha, och vad ska du hem? Bara döda fiskar föder strömming. Nu räcker det. Sa du räcker? Ha. Det är väl inte jag som slänger ut systrar till höger och vänster, eller du? Jag gör precis vad jag vill. Jo, tack, jag vet. Mm. Oj, nu vill jag ta de blommorna. Jaha, så du ska flytta igen? Föder påven levande ungar. Fabian! Åh! Åh, Fabian! Tant Hård! Äntligen! Ja! Du har väl tvättat fötterna? Ja! Bostat kalsongerna, ja. På rena tänder? Ja! För idag kommer hon... Ja, jag vet! Jag är så upphetsad så i morse så åt jag äggen med skalen på. Är du så upphetsad så ät inte fler ägg. Alltså, ja, just det, ja. Mm. Fabian, backa lite så jag ser dig helt ur. Jaha, jaha, så... Ja. Har du blivit kortare? Nej. 1,76 på morgonen, 1,75 på kvällen. Blodtryck 118 genom 80. Puls 68. Temperatur 37 blankt och växlande molnighet. Fabian, du är ett riktigt kap. Ja. Tänk på det när du friar till Gabriella. Ja, det ska... Friar? Är jag redo för det? Ja, det är vi. Ja, men jag vet ju inte hur mitt sparkapital står sig. Och sen kommer det ju barn. Kan jag sånt? Menar du att göra dem eller ta hand om dem? Hela paketet. Ja, det är inte så stor skillnad. Ja, fast man kan bli lite trött efter ett tag. Men då kan man låtsas att man sover. Ja, det fungerar väl inte så bra på barnen i och för sig. Ja, men tänk ändå. Att min fantasi ska bli verklighet. Mm. Men vilken otäck skillnad det är på teori och praktik. Jag vet ju inte hur man gör. Fabian, du ska inte jaga älg. Du ska ju bara fria. Ta det lugnt. Nu kommer tåget. Nu kommer hon! Ja, ja. Får du stanna det så det åker vidare. Så. Nå, hur tar jag mig ut? Som en mogen man i sina bästa år. Mogen man i sina bästa... jag måste kissa. Fabian. Oh, ja. Oh, Gabriella. Hade jag inte vetat att du skulle komma så hade jag nog svimmat ihop här i en liten hög. Har du också blivit kortare? Förlåt? Nej, nu vet jag. Jag har ju inläggssula i skorna. Åh, min älskade systerdotter. Bonjour, tant. Tant? Ja, det är franska för moster, moster. Åh, nej, Gabriella. Gabriella, nu har du varit för länge i det där Frankriket. Du har väl inte hittat någon sån där Jean-Claude? Åh, de där fransmännen. Man begriper ju inte vad de säger. Flö. Moster. Ja. Jag tänker så här, nu när du är giftasvuxen och ska skaffa dig en make. Mm. Så varför inte försöka hitta honom här i dessa trakterna? Ja, så du får någon som vi begriper oss på. Mm. Fabian. Bonjour. Välkommen till Fabian Böhm. Med ömnejd. Du verkar franska. Fabian, det var länge sedan. No. Ha? Vi har inte sett sedan... sist. Hon försöker ju skoja, skratta då. Räcker det. Kyssen är... Kyss, ja. Snicka henne inte i hela ansiktet. Kyssen är på handen. Ja, självklart. Oh. Vilken förtjusande hand. Mm, tycker han det? Mm, så lagom många fingrar. Oh, vänta.
Jag har en present till henne. Ja, vad säger du, Gabriella? Där har du ett riktigt kap. Han är som en bulldog. Oj. Och rumsren. Vilken tur. Jag har vattnat den. Och jag har gödslat den. Och hela tiden tänkt på er. Tack. Vad är det för någonting? Ja, det får hon ju se när den kommer upp. Ja. Den äter flugor. Oj då. Ja, då kan jag nog inte ha den på förläggningen. Förläggningen? Ja. Vad ska hon där och göra? Ja, men jag ska ju ta tjänst som frivillig sjuksyster. Va? Nej. Nej, Gabriella, det var det dummaste jag har hört. Och jag har hört mycket dumt. Jag äter lunch med kommunalrådet en gång i veckan. Men det skrev jag ju till moster. Och då svarade moster att alla måste dra sitt strå till stacken. Ja. Ja, ja, det är mycket möjligt att jag gjorde det. Men detta är fel strå till fel stack. Du ska dra i Fabians strå. Ja, vi kommer ändå att ses. Det är en sak som jag skulle tala med moster. Ja, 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 men det är mycket bättre att du talar med Fabian. För han har någonting han ska säga. Jaha, ja. Om fröken Gabriella ska bli sjuksyster. Så kanske jag kan få bli hennes patients. Vad lider han av då? Åh, jag är hård. Förlåt? I magen. Ja. Fria nu. Ja. Titta henne i ögonen och andas genom näsan. Jag andas på era ögon och tittar rakt upp i näsan. Ja, det är lite blomster till en vacker kvinna. Ja. Jag köpte dem av en lustig figur på perrongen. Det här är kapten Forsman, mitt ressällskap. Jaha, kapten. Ja. Och vad har han båten? Jag har båt. Jag menar en som flyter. Jag har en sån. Det här är min moster. Ja. Ni ser mer ut som hennes syster. Dig skulle jag nog kunna ha lite skojigt med. Ja. Nej, här kan vi inte stanna. Nej, vi går hem till mig. Så ska han få titta på min takkrona. Ni är för roliga här på landet, va? Moster, du skrämmer ju iväg honom. Det skulle kommit en och mött mig här, men ja, vi kanske ska ha sällskap till förläggningen. Jaha, visst. Men då så måste du då ses lite senare. Gabriella, gör nu ingenting som jag skulle ha gjort. Då är det väl bättre att jag följer med en gång. Hopp. Det var det. Där går hon bredvid honom och här står jag med en torr kruka och en tant. Alltså Fabian, hård i magen. Kvinnor vill ha blommor och choklad, inte tarmflora och gaser. Ja. En onödigt lång och stilig kapten. Ja, och vad är jag? Jo, jag är årets stings i trämålar, det tycker man borde räcka. Fabian, jag har det. Jag vet. Du ska bli militär. Militär? Hur ska det gå till? Jag är ju stins. Kunde mitt skelögda stolpskott till man bli major så måste väl du kunna bli soldat. Ja, åh, vänta här. Han stupar ju i strid. Han stupar i Borås. I trappan på stadshotellet. Militär? Ja, kanske det. Jag är ju lite svag för uniformen. Ja. Och väl uppe på förläggningen så ser du till att hålla dig så nära Gabriella du kan. Hur då? Skada dig så hon kan plåstra om dig. Plåstra om, ja. Just. Skjut dig i foten. Kanske lite drastiskt. Peta dig i näsan så du får näsblod eller... Sätt dig på något vast så du ska... Det kvittar vad det är, bara du skadar dig lite lagom. Så hon kan plåstra om dig. Plåstra om, ja. Alldeles riktigt. Ja, jag tänker bara, ska jag vara militär så måste ju någon sköta stationen. Jag tänker, Ulla-Britta kan säkert göra det någon dag. Ja, då. Då så! 46an bom! Anmäler sig för tjänstgöring. Marsch iväg till förläggningen, soldat bom! Ha! Hep 2, hep 2!
two, hep, two, hep, two, hep. Kaptenen kommer ju hem till mig. Då måste jag bädda rent i dubbelsängen. Nej, jag har ingen dubbelsäng. Den eldade jag ju upp. Ja, ja, det får gå med enkelsängen. Det är ju högt i tak. Ja, i hela. Ska han ta värvning för att få Gabriella? Över min röda kropp. Ulla-Britta, du tog min väska. Jaha. Ja, då har jag missat tåget. Oh, jag som inte har råd med någon ny biljett. Oh. Skulle inte du också åka? Ah, skulle bara skrämma Fabian, men det verkar inte som han svalde geten. Ja, men du hade ju packat. Ja, en gardin och en barkis. Alltså, bli utslängd, det är en sak, men då blir det på grund av en sån som Gabriella. Jag tror det är olagligt. Han får inte gifta sig med henne. Jag kanske kan ge Fabian ett annat alternativ. Jag kanske kan ge henne ett annat alternativ. Får jag 50 kronor och en tågbiljett så kan jag förföra honom. Ja, förföra. Bra! Jag ska förföra Fabian. Alltså, jag ska förföra Gabriella. Jag klär ut mig till man. Och jag ska vara, du ska ha en sån snygg mustasch som Errol Flynn har. Och sen tar jag resten på känsla bara. Och kommer alldeles tesa i småbyxorna. Oh. Agnes, detta är briljant. Agnes. Välkommen, kapten Forsman. Trämåla förläggning enligt order. Jag vill personligen hälsa er välkommen hit. Tack för er. Ni är allt för vänlig. Nej, det är väl inget att tala om. Nöjet är helt på min sida. Det kan nog fungera. Ska vi? Hej, Gottfrid. Nej, man kallar mig Gott som du brukar. Min lilla smörbulle. Jaha, här står du och jäser. Alldeles uppsvälld och pösig. Ja, det är jag. Ursäkta, jag måste tyvärr. Varför har du inte mustasch? Förlåt? Jag älskar mustasch. Det är jag. Ja, nej. Jag har inte haft tid idag. Nej, det är stora saker på gång. Va? Ja, det är något av det största som har hänt i svensk militärhistoria. Ja, i svensk historia faktiskt. Va? Ja, och vem tror du leder den här operationen? Kan det vara du? Nej. Kapten Forsman. Ja, men det här är hemligt. Det är så fruktansvärt hemligt så jag kan inte yppa en stavelse om det. Tyvärr. Nej. Tyvärr. Det heter Operation Spörregn. Vad sa du? Operation Spörregn. Operation Spörregn? Ja, jo, men jag tänkte så här att varje operation måste ju ha ett bra namn. Ja. Och då tänkte jag Operation Spörregn kanske kunde passa. Har du kommit på det själv? Ja. Det är jättebra. Tycker du? Ja, det är det. Operation Spöregn. Ja. Vad är det för något? Jo, det ska jag berätta. Det ligger till så här att en stor summa pengar ska transporteras från Malmö hela vägen till Stockholm. Ja. Ja, det är pengar som ska betalas tillbaka för krigsobligationer som svenskarna investerat till för att rusta det svenska försvaret under kriget. Det låter krångligt. Krångligt? Ja. Du, jag kan inte sova om nätterna. Varför det? Jag blev som en bisvärm i huvudet på mig, vet du. Hur fick du in dem? Nej. Det är känslan, va? Känslan. Och eftersom att det rör sig om så stora summor pengar så har underrättelsetjänsten låtit meddela att det kan föreligga ett hot. Nej, det var inget. Det kan vara så illa att någon tänker stjäla pengarna, va? Nej! Så för att skaka av sig eventuella bedragare så kommer de alltså hit. Ja. Till oss. Till mig. Och du ska skydda dem. Eller ja. Vår primära uppgift är just att se till att de får plats i vårt garage. Oj. Och att vi har en lastbil redo, för sen kommer det bästa. Sen kommer de med sin lastbil. Kör in bredvid våran lastbil. Vi lastar över pengarna. Ja. Eller inte. Va? För sen kommer nämligen båda lastbilarna lämna garaget samtidigt på det här sättet åt varsitt håll.
Och då vet ju eventuella bedragare inte vilken lastbil de ska följa efter. Och sen fortsätter de pressa till hela Sverige. Till slut vet du som var de första lastbilen som hade pengar som inte hade några pengar som de skete i lasten över. Det är så jädra genomtänkt, vet du. Och du och dina mannar, ni ska låsa upp garaget. Ja, nu fick du det låta lite enkelt, tycker jag. Ja. Jo, vi ska stänga med. Och det klarar du. Ja, nu jobbar för, men det är hemligt. Det är helt fruktansvärt hemligt. Jag lovar att kanske inte säga något. Nej, jag vet. Och Forsman? Forsman? Mm. Ja, Forsman. Ja, han kom ju hit för att övervaka det hela, va? Ja, jag ska personligen ta emot honom. Han kommer med Alvesta-tåget när som helst. Och det har redan varit här. Läppfjärt. Nu har ju operationen redan börjat. Lova att vänta på mig. Självklart, min tappre soldat. Lova att du kommer tillbaka med livet i behåll. Lova att ta hand om våra barn. Vi har inga barn. Nu njuter vi av det här ögonblicket. Lotte! Lotte! Har ni hört den här? Nej. Jag såg Ulla på en häst. Fattar ni? Nej. Ulla red. Ja. Ja! Hästen var ifrån Ullared. Du fattar inte skämtet, Olsson. Nej, du fattar inte skämtet, Olsson. Alltså, Ulla red, hon gick inte omkring. Nej, så var det inte. Nej, precis. Och vad är det som luktar? Olsson? Ja. Ja, det kan vara min ost. Sune är en liten mus som bor i vår barack. Han äter väl inte ett halvt kilo ost? Nej, men det ska räcka till mig också. För han tycker inte om att äta ensam, ser du? Varför är Berglund älskar sin mikrofon? Uppställning! Armlängdsavstånd. Armbågslucka. Lystring. Kapten Forsman har anlänt. Han sitter just nu och dricker en kopp kaffe och äter en kaka som jag har bakat. Va? Köpt. Och han väntar ivrigt på att få inspektera er. Hep se fint to, ut. Hep to, och... hep to, hep to, hep to, hep to. Bom, vad gör en stins på mina domäner? Har inte ni gått till fel perrong? Frein, 46 Bom, ställer sina tjänster till kronans förfogande. Jag har bytt spår. Så, på så vis. Jaha. Ja, men då ska Bom veta att här är det han som är vagnen och jag som är tuff tåget. Alltså loket. Olsson? Ja, för er. Här luktar ost. Ja, för er. Olsson? Sluta mata lille Sune med skattepengar. Ja, för er. Kan jag fortsätta mata honom med ost för er? Ja, men vad är det? Ni kanske tror att vårt förband är obetydligt för det svenska försvaret. Ja, för er! Nej! När kapten Forsman kommer hit, då vill jag visa honom vilket elitförband jag har. Så, ge vakt! Manöver, ge vakt, höger om, vänster om, vänster om, framåt, marsch! Åh, halt, höger om, manöver. Ja, det är grant. Men ni måste vara hårda. Ja, ni vet väl vad som skiljer männen från kvinnorna? Ja, för er. Bra, vadå? Skilsmässoadvokater, för er.
Lystring! Lillen. Ja, Furir. Knyt skorna. Ja, Furir. Kapten Forsman borde... Nej, men inte mina skor! Lille, nej, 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 nej. Titta där. Där har du här. Ja, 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 där, ja, titta, precis. Där. Jesus. Kapten Forsman borde vara hennes. Ja, är det någon som har en klocka? Ja, Furir. Bra, bra. Varför har Bom tre klockor? För att kontrollera tiden, Furir. Räcker det inte med en då? Den går före och den går efter. Och den i mitten går ibland före och ibland efter. Hur kan man då veta den rätta tiden? Ja, men det är lätt. Man har en fjärde klocka som går rätt. Lystring! Bom. Ja, när kapten Forsman anländer så går vi ner till garaget och visar honom våra förberedelser. Vilka förberedelser, Furir? Ja, ni har ju sopat i garaget. Inte vi, Furir. Men då har ni inte kört in lastbilen heller. Men den hade ju Furir sist, Furir. Har ni inte lytt mina order? Ja, vi har inte fått några order för Furir. Alltså, inte ens det klarar ni av. Mot garaget med språng marsch! Ja! Hep two! Olsson, Ulla Red. Alltså... Kan jag hjälpa Bom med något? Furir! Jag känner något jag aldrig har känt förut. Aha. Jag vet vad det är. Det där, det har vi alla. Det är hemlängtan. Eller kronans kalsonger som skaver. Idiot! Utgå! Ja, Furir. Hep two. Furir! Kapten Forsman. Ja, vi får dessvärre vänta med inspektionen. Men jag har satt igång operationsspörregn! Spörregn? Ja, jag tyckte det var ett passande namn. Så... Ja, det enda jag behöver veta är att allting är ordnat. Det är på gång! Vad är det som är på gång? Operationsspörregn. Nej, förstår jag inte hur det här kunde bli komplicerat. Allt ni ska göra är att backa in en lastbil i ett garage och sen ska ni hålla er därifrån. Och ni har hittat rätt man för det jobbet. Vi har en lastbil! Ja, och våran andra lastbil, den kommer att få plats. Jag har ritat en plan. Jag tar och hämtar den. Nej, det behövs inte. Det behövs inte. Allt det här, det borde vara över om 2 timmar. Vad sa ni nu? 2 timmar? Ja. Nej. Imorgon är det väl... Det stod i alla fall i brevet som jag kanske inte skulle öppnat och läst. Nej, men satan! Var det inte bra? Jo då. Det är en skenmanöver här bara. De ändrar rutten hela tiden så att... Nej, det blir imorgon istället. Ja. Oh, vilken tur vi hade där, va? Ja, jag hittar inte syster Agnes. Är hon verkligen där? Ja, det får vi innerligt hoppas att hon är. Jaha, är det någonting som jag kan hjälpa till med? Jag har ett eksem. Skulle jag ta en titt på det? Det kliar. Furir! Ja, nej, vi får ta det sen. Men ganska snart. Jag vill helst inte att det ska sprida sig ner till kronjuvelerna här. Furir! Ja, nej! Ja. Ni är nästan vackrare än jag minns. Jag tror bestämt han smickrar. Ja, det kommer rakt ifrån hjärtat. Nu förstår jag inte riktigt vad han far efter. Nej, jag kanske ska visa vad jag menar istället. Hoppsan, nu tror jag bestämt att kapten håller på att hoppa i galen tunna. Vi har ju precis träffats. Ja, hon har rätt. Ja, hon har visserligen fått blommor, men kantinen här, det är ingenting som man tar en vacker kvinna till. Nej, hade det varit igår så hade jag bjudit henne på Kockska krogen i Malmö. Kommer inte han direkt från Stockholm? Ja, just det. Jag reser ju så ofantligt mycket. Förrgår, då var jag i Malmö. Igår, då kunde hon ha förgyllt restaurangen på Berns i Stockholm. Mm. Kvinnor må tycka mycket om smycken, men vi vill inte vara ett. God middag. Herregud. Ja. Här har vi planen. Jaha, och vad ska det föreställa? Operationsspörring. Ja, men ni har inte ritat någonting. Precis. Ja, ska jag förklara min tanke? Ja.
Vår lastbil står ju redan i garaget. Ja. Sen kommer ju ni med er lastbil och kör in bredvid våran. Och sen kommer ju det trixiga i kråksången. Ja, ja. Båda lastbilarna lämnar ju garaget samtidigt på det här sättet åt varsitt håll. Ja. Och då är det ju inte bara så att eventuella bedragare inte vet vilken lastbil de ska följa efter. Nej. Utan vårt garage blir ju även tomt. Och det är det jag har ritat. Ja, jag bara er lastbil står redo. Självklart. Ja. Här är mina mannar. Furir! Ja! Lastbilen har kasat ner i ån, Furir. På så vis. Vad har föranlett detta? Furir måste ha glömt att dra åt handbromsen, Furir. Lös det! Är det inte lite sent att dra åt handbromsen nu? Det är aldrig för sent att dra en handbroms, som man säger. Verkställ, marsch! Oh, hep du, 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 hep du. Furir. Vi har en jeep. Jo, vi har en jeep. Den kan vi få fart på. Jag ringer Tony på tappen. Han är en jäkel med skiftnyckel. Nej, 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 nej. Ni får inte ta hit någon obehörig på området. Kan ju vara spion. Tänkte inte på det. Det har ni rätt i. Tony kan ha gått och blivit spion. En jeep, säger ni. Det är ju nästan bättre. Då är det ju tur att lastbilen gick i år. Ja, men precis. Det är det som är operation spörregn. Allting löser sig. Var står den här jeepen någonstans? Jeepen? Ja. Har kapten... Titta, här har ni er jeep. Ja, under sjuksystrarnas duschfönster. Ja, just det. Hoppla, hoppla! Så herrans bra det blir. Ja. Oj, oj, oj. Det är lite sticksigt, men det får gå. Nej, bara lite skoskav. Stopp! Er har jag inte sett innan. Vad sa du? Jag sa att er har jag inte sett innan. Är du säker? Ja. Känner inte igen mig. Nej. Nej. Nej, nej, det, nej, för jag är nyinryckt. Aha! Där har vi det. Ja. Där är det. Då har jag två frågor i så fall. Mm-hmm. Fråga nummer ett. Är ni spion? Spion? Mm. Nej. Nej. Gott. Vilken tur. Då var det utrett. Fråga nummer två. Och titta på mig när jag talar till er. Er mustasch. Ja. Hur har ni fått den så tät och fin? Ja, jag har själv börjat odla lite, men det händer ingenting. Så jag undrar bara, hur har du lyckats få en sån riktig bäver under näsan? Du ska massera läppen. Och så, massera läppen? Ja. Så bara? Mm. Alltså, hårt och länge. Hårt och länge. Där har, ja, ja, ja. Ja, ja. Och jädrar vad det svider, ja. Just det. Hallå. In på logementet, leta upp en säng. Har du gömt dem? De är här inne. Jaha. Halt! Här luktar fruntimmer. Ja, det gör du. Massera. Hep, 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 hep,
Förut hade ni glömt att dra åt handbromsen. Ja. Nu verkar ni ha glömt att hela lastbilen ligger i ån. Va? Alltså, så vi struntar i att dra åt handbromsen. Ja, för då har vi åt den. Då får vi ju inte upp lastbilen i ån. Utan att först lossa på handbromsen. Har vi tänkt rätt? Ni är inte här för att tänka. Så att det, men det här är löst. Vi har löst detta. Vi tar jeepen. Ställ den i garaget. Nej, det går inte för er. Och varför inte detta nu då? Nej, det står en kapten på taket på jeepen och spanar. Ah, det är kapten Forsman. Men det är förmodligen hemligt. Ja, nej, men... Förresten, skulle inte ni sopa? Det går inte för er. Och varför inte detta? Vi är inga kvastar. Nej, för er bad ju oss att lägga dem i lastbilen. Och lastbilen ligger ju i ån. Läppfjärt. Jag skickar någon med kvastar. Vågar man hoppas på en påskakärring? Nu måste jag se hur det går för Fabian. Hallå, soldaten! Oh, letar du efter soldater så har du kommit rätt. Här bara vimlar av dem. Ja, till exempel. Åh, soldaten behagar flytta med mig. Inte om jag slipper. Ja, nåväl. Hur finner jag Fabian Bom? Jag finner honom omständig. Nej, vem ligger vi i krig med nu? Blåkulla, eller? Ja, den var bra, majorskan. Nu kommer jag att tänka på en sak, majorskan. Ni får inte vara på området här idag. Det är inga obehöriga får vistas. Ni måste omedelbart ge er av härifrån. Jag är ledsen. Ja, men här, alltså, hallå där. Vilka får vara här då? Ja, vi som är behöriga, vi som arbetar här. Soldater och sjuksystrar. Jaha. Ja, ja. Det avgör saken. Från och med nu är jag sjuksyster. Skulle majorskan bara så där helt plötsligt... Taget från det blå har blivit en sjuksyster. Ja. Då har jag ett eksem här. Vad tror ni det kan vara för någonting? Åh, aj. Alltså det där. Det är prickböldus idiotus. Nej. Få hålla ordning på sina mannar. Den här göken hittade jag under sjuksystrarnas duschfönster. Nej! Jo. Ja, jag tittade dem i ögonen i alla fall. Kaptenen slickade i sig hela härligheten. Nej, tig! Hur vågar soldaten ta sig ton? Ja, in på logementet, annars blir det straffexercis. Karar! Ni... Vi är för roliga. Kaptenen får ursäkta, han är ny här och mina mannar, de är i toppklass. Ja, det är ett riktigt elitförband. Jag har själv tränat dem. Och... Kapten Stinsen, vad fan gör han här? Jag vet inte. 46an, boom, kapten. En vacker kvinna står emellan oss och jag utmanar er på duell. Välj vapen. Nej, det behövs inte. Kom ihåg att här är det jag som för befälet. Just det, jag är vagnen och kaptenen är tufftåget. Vad fan säger han? Ingen aning, jag vet inte var han fått det därifrån. Stå still! Oh, aj! Åh, att det finns så mycket äckligt i en spyfluga. Tillåt mig. Nej, men bort med tassarna! Stinsen, ditt sista tåg har snart gått. Ja, kapten. Ja. Oh. Jag säger att Fureir har hämtat kvastar åt oss. Jag springer inga ärenden. De ligger där. De ligger här, ja. Just det, ja. Fabian! Va? Att du var en sån liten musketör. Ja, det är... Tant Hård, vad gör hon här? Jag har anmält mig som sjuksyster. Sjuk? Jaha. Men varför då? Ja, jag kunde inte sitta hemma och vänta, Fabian. Jag är så nyfiken. Jag vill veta, hur har det gått? Har du gjort några framsteg hos Gabriella? Jag har öppnat mitt hjärta. Ja. Jag har förklarat min kärlek. Och jag har friat. Och vad sa hon? Ja, det vet jag inte. Hon var inte där. Har du friat i tomme? Ja. Jag anade att det kunde bli lite problem.
Så jag tog med en liten sak som kvinnor tycker mycket om. Små röda lådor? Ja, men det som är i, Fabian, oj. Tar du den? Jaha, ja. Det är guld. Är det guld? Jaha, ja. En förlovningsring. En förlov... Ja, men inte ska jag väl... Ja, och tant Hård gifta oss. Får du inte av ringen så kanske det blir du och jag i alla fall. Gud hjälpe. Ja, strunt samma förresten. Det verkar ju som att fröken Gabriella har valt den där kapten Forsman. Ja, kapten Fjantbyxa. Han kommer inte i närheten utan Gabriella, det ska jag se till. Jaha. Ikväll, Fabian. Aha. Ikväll ämnar jag byta säng med Gabriella. Så om kaptenen kommer och kryper ner så ska han få sig en rejäl överraskning. Det kallar jag överraskning. Och Fabian, det enda du ska göra det är att smickra Gabriella så mycket du kan. Men se för Guds skull till att hon ser dig när du gör det. Hon ska se mig? Ja. Just det. Hon ska... Ja. Åh, Gabriella, har de skickat dig med mina... Fru Berglund sa att moster hade tänkt ta tjänst som sjuksyster. Jajamän. Kommer inte Mohammed till berget så får berget komma hit. Mm. Hur mår Fabian? Vet du, han är 1,76 lång när han vaknar. Det är inte många som är det. Fröken Gabriella. Ja? Får jag fresta med en promenad i de vackra omgivningarna? Bara att han går för långt. Ja, oroa er inte. Är det någon som känner till de här skogarna så är det jag. Mm. Har ni varit här förut? Ja, självklart. Jag är inte just här, men man har väl varit i en skog. Man har väl varit i en skog? Det där gick väl inte riktigt som vi hade tänkt oss, va? Nej. Vilken liten ettrig rackare. Ja. Nej, vi får röja honom ur vägen. Ja, vi skjuter ihjäl honom. Nej, vad säger jag? Det här militärlivet verkar påverka mig mer än vad jag vill. Det får bli plan B. Ja, vi stryper ihjäl honom. Nej, nu är jag där igen, andas människa. De ska inte få gå ensamma på promenaden. Nej, det blir väl roligt för dem att få ha lilla pladdermoster med. Hallå där, jag ska följa med er. Vad är det som händer med mig? Fabian? Ja. Jo, jag tänkte om jag skulle kunna få bjuda honom på en promenad ikväll. Åh, fröken Agnes, håll om mig. Åh, tack. Det hjälpte. Ja, det här var ju nästan för enkelt. Hep to, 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 hep to. Inga kvastar här. Skönt, då slapp vi det med. Ja, men då går vi och tvättar oss. Ja, vi kan ju ändå inte sopa utan kvastar. Grabbar! Ja! Är du inte riktig? Var fick du tag i kvastar så snabbt? De har vi aldrig sett. Ja, jag har hittat dem. De är här bakom. Nej, Olsson. Nej. Nej. Berglund då? Lilla lillen, tror du inte jag har tänkt? Berglund kommer aldrig se att vi inte har sopat. Jag har låst garaget. Vi säger helt enkelt att vi har sopat. Ah. Jag har sopat så mycket som jag har fått valkar i nävarna. Och jag har fått hosta. Ja, det är hemorrojder. Torra läppar menar jag. Ja. Är det min salva? Ja. Jag har lånat den för jag har så torra läppar. Det brukar jag ha mellan skinkorna. Nu måste jag tvätta mig! Ulla-Britta! Nej, men hej Fabian! Hej! Vad i all sin dag gör du här? Samma som du. Ja, men varför har du klätt ut dig till man? Varför skulle jag klä ut mig till kvinna? Nej, det har du ju rätt i förstås. Jag ska förföra Gabriella. Ska
Ska du förföra Gabriella? Japp. Hur har du tänkt nu? Du känner av mig. Jag har inte tänkt. Precis, du har inte tänkt. Nej. Nej, just det. Vem sköter min station? Ja, det behöver du inte veta. Du tycker ju inte om Elmer. Elmer? Ja. Har du satt i halvblinda fyller på att sköta min station? Han blir jätteglad. Han har inte skött något på jättelänge. Inte ens hygienen. Perfekt. Pimpen, vad var det för nytta med att vi skulle tvätta oss? Här finns ju inga fruntimmer. Är det min tandborste du har lånat? Ja. Du har väl inte haft den? Jo. Den är så god att ha när det kliar. Åh, fy fan! Ols! Nej, men titta här då. Vad har vi här för något? Ja. Är det en färsking? Ja, en ny inryckt. Ja, som vad då? Luftvärnskanon. Jaha. Ja. Ja. Kul kille! Nej, kille, ja. Grabb, hane på alla håll och kanter. Vad heter du? Bom. Ja, luftvärnskanonbom. Nej, det här är Elmer. Ja, tar du och visar Elmer en slav? Det behövs inte. Elmer har sovit. Elmer ska gå hem. Nej, du. Är det mina karameller du suger på? Mm. Inte dem också! Så det var ditt munspel jag lånade innan. Det låter mycket bättre i munnen, det gör. Ja, vad säger du, gubbar? Ska vi ta en poker? Klädpoker? Ja! Ryska posten? Sanning eller konka? Utan fruntimmer. Det har jag gjort. Aldrig. Precis. Det är bara lille Sune, han är snäll. Ja, jag är inte rädd för möss. Trodde det var en mössa. Åh, jösses. Var det henne vi tvättade oss för? Och det tyckte ni var roligt. Jag är den nya översjuksköterskan med rätt att ge order. Och nu beordrar jag er. Gasmaska på och så ställer ni upp er på ett led. Det är dags för hälsoundersökning. Jag ska tala ett par ord med soldat Bom. Yes, ja. Promenaden gick bra. Kaptenen råkade bara halka ner i vattnet. Du kan tacka mig sen. Men nu är det en annan sak jag funderar på. Du vet att jag avskyr kalla fötter. Ja, majoren hade så kalla fötter. Och nu tänker jag det kanske kaptenen också har. Och då vill jag inte att han kryper ner i min säng i natt. Så därför la jag i 12 sömntabletter i hans kaffetermos. 12? Ja, jag fick inte rum med fler. Men tänk om han inte dricker kaffet då? Ja, då får jag bita ihop. Ja, men sådär ja, då var moment 1 klart. Moment 2 blir byxor av. Det är en order. Och så tar vi en liten talövning. 6 laxar i en laxask. Repetera. 6 laxar i en laxask. Ja. 6 laxar i en laxask. 6 laxar i en laxask. 6 laxar i en laxask. Och ni ska besvara vårt land. 6 laxar i en laxask. Här har de mitt elitförband.
Sex laxar i en laxhatt. Sex laxar i en laxhatt. Och vad håller vi på med? Sex laxar i en laxhatt. Lyssning! Det här. Det är en övning. Den heter gasmask på, byxa av. Det är ifall vi skulle bli attackerade med byxorna nere. Och samtidigt så har vi en... vi avbryter övningen där. Jättefint. Fint jobbat, mannen. Jättefint. Mycket fint. Vad fan har du gjort på läppen? Det här. Ja. En mustasch. Ja, har du målat dit den med färg? Va? Ja. Har du målat dit den med färg? Det är en skiss. Det här är kapten Forsman. Han är ledare för operation Spörregn. Ja, nu är det bra. Det räcker så. Jag tar över här. Tack. Tack. Varför hade soldaten inte sin gasmask på? Där drog jag en gräns. Vad menar soldaten? Kan vi inte vara helt överens om att man är fruktansvärt ful i gasmask? Ja, jo. Ja, precis. Ta av dig din då. Vem sänger detta? Är det min kapten? Jaha. Mm-hmm. Jaha. Nej. Bädda om! Förstår inte soldaten innebörden av ordning och reda? Både i krig och fred. Vikten av personlig hygien. Eller stoppar soldaten vad som helst i mun? Inte nu längre, kapten. Och vad fan för sig går här? Det är Sune. Sune? Vilken... Men stå still, människa! Står ni och flinar med rätt i ansiktet, stinsjävel? En gång till! Och det blir straffexercis för dig. Är det här för någonting? Jaha! Det där tycker jag att vi skötte rätt bra. Sune? Sprang han upp i byxbenet på dig? Ja. Det gör han jämt. Jaså? Har du fakta? Så han inte bit? Ja, det... Aj! Bet han dig? Nej, jag bara skojar. Jag vet inte var han tog vägen. Men Sune! Ja. Fan! Då är det dags att sova! Vad är det som lyser där i fönstret? Öster är där och Julia är solen. Psst, Fabian! Ja! Hon talar. Säg mera, du som svävar så praktfullt där i mörkret ovan mig. Romeo! Varför är du Romeo? Förneka din familj, glöm bort ditt namn. Ska jag svara? Eller höra mer? Men vem är du som kommer där i mörkret och snubblar över mina ord? Jag är... Romeo! Och jag är... Agnes? Vad gör Agnes här mitt i natten? Vad är det för speciellt med Gabriella? Hon är min tilltänkta. Har Fabian aldrig tänkt... på mig? Vad menar fröken Agnes? Ja, känner han inte hur pulsen rusar i kroppen? Nopp. Titta mig i ögonen, Fabian. Känner han verkligen ingenting för mig? Fröken Agnes? Ja,
är hemskt ledsen. Jag lovar, jeepen kommer att fungera tills imorgon. Ja, det hoppas jag med. För att om den inte gör det så får ni köpa ny till mig för egna pengar. Men bom för helvete! Vad är jag sömngångare nu också? Låt mig ta hand om det här. Snälla. Man måste vara mycket försiktig med just sömngångare. Boom! Au! Au! Aj! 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 Boom! Gör ni människa! Aj! Aj! Berglund! Ja, kapten! Ta hand om kräket! Var har kaptenen kräkts? Stinsen för helvete! Har stinsen kräkts för i helvete? Se till att han får sitt straff! Håll på hela natten om det är nödvändigt. Här, ta mitt kaffe så du håller dig vaken. Jag ska se om Gabriella kan hålla mig vaken. Aj, som... aj, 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 aj. Boom! Ni har exakt 2 minuter på er att byta om. Verkställ! Marsch! Oh. Redo. Hur i hela fridens... Ge vakt! Vänster om! Skyddsställning! Armhävning! Ordning! Medelshasning! Ge vakt! Höger upp! Framåt! Marsch! Avdelning, publik. Uppställning! Det var ett dåligt kaffe detta. Verkställ! Jag för mig precis som en man. Nej, det tror jag faktiskt inte att du någonsin kan. Titta på detta. Jag kan gå med benen rätt brett isär, spotta långt och sparka på däck, klia med alla bakben, varenda sak kan naturligtvis släppa ut en... precis som en man. Hörde du? Ja. Aj, herregud, jag är bättre än jag vet. Men, varför är du utklädd till man? Varför är du utklädd till sjuksköterska? Du skulle ju sluta på förläggningen. Ja, men jag skulle ju få 50 kronor av dig för att förföra Fabian. 50 kronor? Jag har inte hört talas om. Jag ska förföra Gabriella gratis. Ska du förföra Gabriella? Ja, så inte gifter sig med Fabian. Du, får jag bara chansen så smälter hon som snor i solsken. Ja, men nu är jag här i alla fall. Så nu kan du hoppa ur de där karakläderna. Aldrig i livet, jag stortrivs. Jag är som en fluga på skethusaväggen här inne. Och jag tror det är bra att vi anfaller från 2 håll. Vi får köpa med en grej bara. Jaha. Så inte det blir du och jag som hamnar i säng. Jag är rätt oemotståndlig.
lilla Britta. Hörde jag rätt? Skulle hon få 50 kronor för att förföra Fabian? Ingenting är heligt längre. Förr gjorde man med sånt för att det var roligt. Är det inte tripp, trapp och trevande? Tjenare Agnes, känner inte du att du missar någonting när du måste säga nej hela tiden? Nej, vad skulle det vara? Ja, vad säger som en sväng om i busken? Det blir ännu ett nej. Nej, men tjenare Agnes! Känner du inte att du missar någonting när du säger nej hela tiden? Ska vi ta en sväng om i busken? Ja, gärna. Va? Jag kan inte. Jag kan, men jag har inte tid. Jag har ett viktigt möte. Hjälp mig, Fimpen. Varför det? Det går ju jättebra. Passa på. Jag hyperventilerar. Bom. Bom, vad är det med Bom? Inte mycket. Han har liksom försvunnit. Jag skojar inte. Jag kan inte andas. Det var inte meningen att skrämma dig, Teofil. Vad sa hon att du hette, sa du? Ja, jag heter Teofil. Vad är det med det? Nej, det är ingenting som... Är det inte lunch snart? Jo, Teofil. Jag fattar varför han inte får tag i några fruntimmer. Han är Teofil. Vad heter bror din? Kaffe och yoghurt? Olsson då, vad är det för jävla namn? Vad blir det för lunch? Olsson. Nej, det var inte bra. Nej. Hur kan man slarva bort en soldat? Fattar ni inte att det är precis sånt som drar blickar till sig? Nu får vi ta och lugna ner oss lite. Vi kontrollräknar. Uppställning! Då ska vi se. 1, 2, 3. Ja, nu saknas det 2. Vad är det här för jävla Kalle Anka-kompani? Bom! Har det hänt något? Oh, där har vi en till. In i ledet. Ska vi se. 1, 2, 3, 4. Fan! Men nu saknas det bara en. Driver ni med mig? Vi får nog förutsätta det värsta. Bom kan ha grävt sin sista skyttegrav. Nej, säg inte att Fabian och Gabriella gått och grävt ner sig. Jag har aldrig förlorat en soldat förut. Lastbilen är på väg. Vi har inte tid med sånt här. Är han borta så är han väl borta. Tänk om han ligger stupad. Lämlästad i någon kranskommun utan armar och ben som en liten falukorv. Föriren? Ja. Jag tror det är Bom som är borta. Fick du kvalster i modersmjölken eller? Nej, stanna kvar här nu. Håll honom här, det är en order. Nu ordnar jag det här själv. Släpp mig den order! Och ni får... Släppte ni honom? Ja, det var en order. Och vad fan gör du med flaggstången? Vi måste hedra vår kamrat. Han är väl inte stupad? Det kan han inte! Men nu råkar det vara så här att ekonomidetaljen påstår att jag har köpt en flaggstång helt i onödan på regementets konto. Vilket de kanske har rätt i. Eftersom den kom för sent till min 40-årsfest. Ja, det gjorde alla. Ingen kom. Är föriren ledsen? Hur så? Ja, mustaschen rinner. Inte det med! Jag sa inte halt nu heller, va? Efter dem med språngmål! Ja, det...
Varför står kaptenen här med en flaggstång? Ja, men vad är det som har hänt? Jag har att Bom har fått straffexercis och försvunnit. Ja, men han är tillbaka nu. Jaha, hur blir det med den här middagen? Ja, men det har jag väl inte tid med nu, begriper ni väl. Hallå, baby. Vill du smaka på ålahuvudet? Hej. Får jag fresta med en polkagris då? Hård, söt, rörande. Har inte vi setts förut? Nej. Åh, där är du. Min tappre soldat. Tyst, vad är det? Det går jättebra. Tyst. Ulla Britta! Nej. Det var länge sedan. Ingen har känt igen mig, men du skulle vara fröken duktig. Var ska jag börja? Varför har du mustasch? Jag passar inte i polisonger. Ja, och militärkläder. God dag, penskaft. Var är vi någonstans? Alla har militärkläder här. Ja, vi har bara en enda sak gemensamt, och det är att jag tycker inte om dig. Härlig promenad. 11 timmar, 55 minuter och 14 sekunder. Friskt. Nej, det är inte friskt. Är du kvar? 1A i dumma frågor. Oh, fröken Gabriella. Det här är Elmer. Vi är som bröder. Nej, Fabian, det där är din syster. Och hur tar jag mig ur detta? Ja, jag kanske kan få hjälpa Fabian med nya kläder. Mm. Bra, Agnes, anfall är bästa förslag. Mm. Ja, och du går hem! Gå hem själv! Oh, Jesus. Men vad har jag gjort dig? Herregud, det är bara hagla ner dumma frågor. Säg att du inte minns. Minns du ingenting? Utgå! Mm. Du hörde vad han sa. Försvinn! Jaha, du menar mig. Gabriella. Mm. Jag ber om ursäkt att jag var så brysk nyss. Det är operationen som befinner sig i ett mycket kritiskt läge. Men nu skulle jag vilja bjuda henne på en picknick. Jag förstår att han är pressad. Ska vi ses vid björken här om en liten stund? Så går jag och hämtar lite gott. Jaha, vad ska vi göra där då? Och bara prata. Ja. Låt mig få visa mig från min civila sida. Mm. Då kanske jag kan få veta var han kommer ifrån. Plutt. Hans hemort. Ja. Sigtuna. Ah, Sigtuna. Ja. Men där har de väl Sveriges äldsta träkyrka, inte sant? Har de det? Ja, just det. Det har de, ja. Ja. Mariakyrkan. Ja, precis. Den gamla fina Mariakyrkan. Mm. Och ifrån den så är det inte så långt till dansbanan, eller hur? Nej, precis. Den ligger ju alldeles bredvid där, ja. Just det, ja. Tänk att jag älskar att dansa. Nej, men vilket sammanträffande. Det gör jag med. Nej, jo. Få se. Ja, okej. Okej. Har du inte tagit din medicin idag? Jag hämtar den. Så ses vi vid björken lite senare. Ja. Åk hem till Sugtina! Halt! Uppställning! Nej, vi letar inte mer efter Bom idag. Åh, herregud, hur ska jag lösa detta? Nej, tyst! Jag måste tänka! Vi säger så här. Bom behöver inte rycka in idag. Det räcker att han rycker in imorgon. På så vis är han ju inte försvunnen, utan bara försenad. Då var ju det löst. Är det uppfattat? Ja, Frid! Bra! Ja, Frid! Bra, Bom. Bom?
tycker Bom att det är enligt regementet att springa iväg och komma tillbaka. Springa iväg och komma för tidigt. Nu har jag tänkt helt i onödan. Filuren, han har bara bytt kläder. Han har bara bytt kläder. Jaha, titta där ja. Ja men så bra då. Då kanske jag också ska ta och byta kläder. Eller ännu bättre, klä mig helt naken. Ha en egen liten uppvisning, en liten stridshelikopter. Va? Det här är så roligt ska du inte ha. Vi måste framstå som normala. Hör ni det? Normala! N-O-R-L-M-N-O-normala! Hur mår Freden? Tipptopp. Fri idag kanske vi ska strunta i skjutövningen. Det är ingen... Icke, sa Nicke. Tvärtom. Fram med sandsäckarna. Vi ska visa den där kaptenen att vi kan! Jag känner inte igen Friden idag. Hade han inte en liten mustasch? Ett litet gottefjun. Vad sa du? Jag heter det. Elmer Gottefjun. Heter du Gottefjun? Åh ja, skit inte i din egen trädgård, Theo och Fil. Åh, hepp du, hepp du, hepp du, hepp du. Fabian, Fabian. Det har hänt något fruktansvärt. Ska du flytta? Nej. Detta är mycket, mycket, mycket värre. Ska du bli kvar? Kaptenen och Gabriella ska dra en gräsare över björken. Vad är det? Vet du inte vad en gräsare är? Nej. Fabian, det är två människor som har äckligt roligt på gräs. Ja, ja. Luka. Snarare sätta frö. Oh, vad bra, Agnes. Nu får du ta över här. Perfekt. Ja, du går hem. Nej, jag ska skjuta. Skjuta! Fabian. Va? Om han höjer blicken och ser rakt framför sig så finns det andra kvinnor än Gabriella i hans närhet. Fröken Agnes. Jag vet. Men Ulla-Britta är min syster. Jag ger upp. Ja, jag också. Jag har friat till fröken Gabriella 3 gånger. Jag tror inte ens hon har märkt det. Han kanske gör fel. Jag är inte så bra på att uttrycka känslor. Nej. Säg bara det ni känner när ni ser på henne. Ja, som hon ser ut nu så tänker jag mest på sprutor, plåster och lite gips. Gå ner på knä. Jaha. Mm. Titta på mig. Jaha. Mm. Och säg vad han känner. När jag ser in i era ögon. Fortsätt. Ser jag solen spegla sig och kärlek blomma. Ett hår är som en yster ljummen sommarvind som stilla smeker mitt inre och får mitt blod att pulsera. Det är bryt! Va? Det är ju fel fruntimmer! Han tar tillbaka allt! Tant Hård, fröken Agnes är ju fantastisk! Vad är det med mig? Vad har du gjort? Nej, det är... Ja, du, jag hörde nog. Jag råkade tjuvlyssna när ni pratade så jag vet att du ska få 50 kronor för att förföra Fabian. Men nu råkar det vara så att jag har lite andra planer för Fabian. Så jag tänkte, du får 25 kronor utav mig så kan du väl lägga till resten själv. Så säger vi inte något till någon. Fast det är inte som tant. Nej, ja. Du får väl de andra 25 kronorna med då. Så slipper du lägga till något själv. Och det kommer ändå att bli som jag vill, så det är så. Ja. Ja, jag förstår. Ja, äntligen. Mm. Ja, men... Vad är fröken Agnes? Oh, du strunta i Agnes, du ska fokusera på Gabriella. Ja, men det är det jag gör. Ja, ja, jag sa en sak till fröken Agnes som hon sa var bra. Men sen när jag skulle säga det till fröken Gabriella så hade jag glömt det. Och för att det inte skulle bli pinsamt tyst så föreslog jag en gräsare.
Du gjorde vad? Jag föreslår en gräsare. Ja, hon och kaptenen ska göra det vid björken lite senare. Va? Ja, alltså sätta frö. Det är inte frö han ska sätta. Mm. Nej, du. Han ska snarare så sin vildhavre. Men jag tror inte att Gabriella kommer till björken. Så? Nej. Jag tror det kommer någon annan istället. Jaha, så kaptenen och jag ska så havre. Ja, men nu har du väl tvärdrag mellan öronen. Jag kommer istället. Ja, det är bättre. Ja, och med min charm och mitt alldeles sagolika utseende så kommer jag att krossa honom. Och du, Fabian, försök nu att minnas vad det var du sa till Agnes så du kan säga det till Gabriella. Ja, ja. Ja. Du har varit på den där knappen igen på huvudet. Stäng av mikrofonen! När jag ser in i dina ögon... När jag ser... Bom! Har du sett sandsäckarna? Ja, vi hittar dem inte, de är helt väck. Det var så bra att ni kom. Ja, ni kanske kan hjälpa mig. Jag måste rekonstruera en situation. Gör det ont? Nej. Olsson? Ja? Ja, du liknar ju mest ett fruntimmer. Yes! Ja. Sätt dig på lådan så gör vi ett försök. Ja, där kom jag i stämning. När jag ser in i dina ögon. Så är det tomt. Men titta, grabbar! Jag har hittat sandsäckarna. Olsson! På trisser och sånt. Det var någonting med solen. Och spegel. När jag ser in. Så, nu har vi sandsäckarna. Nu saknar vi bara gevär. Så hep tu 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 hep tu. Ulla-Britta, ska du försvara hela landet ensam eller? Ja, bättre fyra bössor i handen än en i röven. Så är det. Du, hur går det med Fabian då? Ja, nej, det går inte alls. Du behöver inte bli kär i honom bara. Nej. Det är väl klart att jag inte är kär. Men vad är det då? Nej, det är bara att när jag är med honom, ja, då. Att det är någonting som känns lättare. Du har varit kär i Fabian. Nej. Är ni inte den sista idioten, förlåt? Ja, det spelar ändå ingen roll, för tant Hård har bestämt sig för att det ska bli Gabriella och Fabian. Hon gör vad som helst. Men du kan inte låta tant Hård bestämma såna grejer, det fattar du ju själv. Du får ju smiska medan hjärnet är varmt. Drick medan glaset är tomt. Ta mig och min lille Gottfrid. Han är min gottepose. Och den kärleken se, som vi har... Mustaschen. Va? Den har släppt. Jaha. Du får trycka till. Jag hörde en liten röst. Den lät brittisk. Ulla-brittisk. Nej, det är bara jag här. Nej. Jo. Jag hörde att... Va? Inte. Ulla-Britta? Gömmer dig? Jag har en överraskning. Nu blir du bra nyfiken, va? Jag har mustasch. Men vad är du med den lilla kladdkaka? Nej, kom inte hit. Varför inte det? Jag tappar hår. Tappar du hår? Alltså, jag får inte på... Är du naken? Va? Du är naken! Det kan jag nog stå ut med. Och jag är glad att vi fick den här lilla stunden på tumman hand, du och jag. Står han och pratar med en buske nu också? Jag har ju inte berättat för någon om oss. Det är ju ingen som skulle tro mig. Men jag...
Jag älskar dina proportioner. Och det lite spretiga sätt att vara. Och jag vet att du uppskattar min lite träiga humor också. Vi älskar ju buskis. Humor för er! Hur så? Han ska inte presentera oss. Nej, men knip, Olsson. Vad pratar ni om? Ja, vem pratar furiren med? Ingen. Ja, det borde ni göra för er. Det finns folk som kan sånt här. Dårhuset. Knip, Olsson. Det kan vara känsligt, men du kan inte räcka ut i vad som helst. Han kan inte rå för att han har blivit knäpp i skallen. Vad yrar ni om? Det lät lite som att furiren stod och flörtade med busken. Ja, yes, ni... Jaha, ja. Ja, då förstår jag. Det måste se lite konstigt ut. Men det finns en logisk förklaring. Ja. Det sitter en dam i busken. Får vi träffa henne? Nej. För att... Hon är naken. Så furiren har en naken dam i busken? Precis. Ja. Koko! Nej. Alltså det är på det viset. Ni tror... Visst? Skratta bäst och skratta sist! Ja, jag är hemskt ledsen, men ni får nog komma fram och visa er. Jag framstår som en idiot här ute. Bara komma fram och visa lite grann så att de ser att jag inte är helt död, tycker jag. Vi kan bara visa lite, alltså, kan göra ett ben, vad som helst, bara så att de får se att det är lite blyg kanske. Jag svär att det satt en naken dam i busken! Och nu hörde jag hur det lät. Adjö. Kladdkaka. Ja, men han är ju fullständigt kokobello. Du kan inte berätta för honom att du har slarvat bort en bussa. Ska man bara ha en? Då har jag tre över. Elmer, man får inte ta varandras vapen. Nej, kommer aldrig hända igen. Du vet, bränt barn spyr i elden. Ja, så är det. Varsågod. Ta då. Ja, jag. Gott det för djur. Jaha, nej, men nu när vi har fått tillbaka våra bössor kanske vi ska ta och göra någonting vettigt. Ja. Vi går och lägger oss. Ja, bra idé också. Jaha, ska ni klä över då eller? Det ska vi. Ja, det kan jag nog stå ut med. Jag sjöng vid bondens knut. Nu är sommaren här. Det är våren som är slut, svarar bonden så tvär. Djupt gick kärlen här i nord. Och sanna mina ord. Det är krig och politik som har fördärvat vår jord. Pam, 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 pam. Det är krig och politik som har förlärvat vår jord. Det här hade han inte räknat med. Nej. Jag ser det på honom. Han har precis samma min i ansiktet som han hade igår kväll när han kröp ner hos mig. Det där var ett fruktansvärt misstag. Men var är Gabriella någonstans? Det behöver vi inte bry oss om nu. Jo, vi skulle träffas här. Ja, men nu är ju jag här. Så då blev det ju lite bättre kan man säga. Men ska inte kapten servera? Nej, varför då? Jo, han vill gå på efterrätten direkt. Mm.
Så. Oj, Jesus, vad starkt. Ja. Nej, det var gott. Ja, tror jag det. Jag var så bestämd, jag var lite törstig. Fint. Det går lättare för varje klunk. Jag kan ta lite till. Det var så gott så. Så, ja. Vi måste ändå få fråga, var är Gabriella någonstans? Jag vet nog vem han egentligen är. Va? Nej, hur kan ni veta det? Han liknar någon. Vad är det tant pratar om? Vad är det hon tror att hon vet? Jag ska säga honom en sak. Jag har varit gift med en major, så jag vet nog hur ont krut luktar när det luktar ont. Ja, så att tant vet vem jag är. Men drick gärna mer champagne. Ja, jag ska. Ja, här så. Ja, fyll det på lite till här. Så. Så. Yes. Drick. Ja. Ja, visst. Nej. Jag lallar. Detta är champagne det. Ja. Varför har jag aldrig druckit det förut? Så nu vet han vad det är som måste ske nu då. Nej, jag vill inte. Inte det? Jag kan väl få slippa. Vad gör han? Han liknar precis en som jag mötte på rången igår. Ja, men det var jag på perrongen igår. Ja, kapten Forsman, ja. Där har vi det. Ja. Så då vet ni ingenting. Nej, inte ett dugg. Oj, jo, en sak vet jag. Jag kommer aldrig att kunna ta mig upp härifrån själv. Nej, sluta! Det var ju en charmerande civil sida han har. Jag trodde att det var en spion. Spion? Ja. Vad var det nu? Jag var spion. Jag har inte din med det här. Aldrig blandat in fruntimmer i min affär. Gabriella. Nej, det är inte visst. Jag har sugit ut. Gabriella, du måste tala allvar med dig. Du måste glömma kaptenen. Är moster inte nykter? Det är klart att jag är nykter. Jag vill inte bli full utan på en glas champagne. Du hjälper mig upp. Jag ska hjälpa dig. Ja, och du ser. Nej, det blir jag ju inte. Men just. Ja, jag får lov att knåma upp. Nej, jag får kulta runt lite. Så. Nu ska vi se nu. Nu ska jag knåma upp. Ja.
Det är bara det. Ja, jag vill gälla att jag tror jordens dragning i skraftest. Så, Gabriella! Ja, så! Nu har vi akten uppe. Ja. Nu ska vi ha resten med. Ja, nu tar vi här. Ja, nu, så. Så. Nu är det. Du tror jag fick ett blodtrycksfall. Tänk att jag har aldrig sett moster på så nära håll. Det är något som inte stämmer. Det är något som inte stämmer. Nej, kaptenen han sa. Oj, jag blev Nej, han sa, han sa att han var från Sigtuna. Ja. Men han kände inte till någonting om orten. Nej, det gör inte jag heller. Men det här är nog större än vad vi har trott. Ja, jag tror att det kan ha med den här operationen att göra. Operation? Är han sjuk? Nej, han är inte sjuk. Jag har lite kontakt. Vi går och ringer. Vi går och ringer. Ringer gör vi. Ja. Det tycker jag är ett bra förslag. Nu går vi och ringer. Vi går och ringer så, så är hunden med. Ja. Nu kommer kvabban. Adjö, Fabian. Jag tar tåget nu. Jag ser solen spegla sig och kärlek blomma. Ett hår är som en yster ljummen sommarvind som stilla smeker mitt inre. Tack, fröken Agnes. Nu kan jag den. Ja, vad bra. Och nu ses vi nog inte mer. Ja, men det vill jag. Han har ju Gabriella. Vi ska gifta oss. Ja. Nej. Adjö. Adjö då, pojkar. Va? Frir? Ja. Vad ska jag frir? Jag är en mjukis. Nej, filuren är ingen mjukis. Filuren han är en... Han är, filuren är... Hjälp mig. Rå! Friren är rå! Ja! Ja! Brutal! Ja! Punktlig. Ja! Sexig! Va? Sadistisk! Ja! Det säger ni till alla. Gråter för yren? Nej, det är bara något litet jag fick i ögat. Det var inte så litet förresten. Det var en stor jävla bålgeting. Jag satte mig på en bålgeting en gång. Vi hittade aldrig den. Och mina underbara små snorvalpar.
Mot skjutvallen! Ja, fri! Nu ska vi skilja agnarna från vetet. Ja! Sortera spiken från nubben. Ja! För nu ska jag göra män av er. Äntligen! Precis. För nu ska vi skjuta! Människan, ni kan inte börja skjuta innan jag säger eld! Sätta! Sa jag eld? Ja, det gjorde jag. Bra! Eld! Varför skjuter bom upp mot himmelen? Får vi skjuta djur? Nej! Ni får absolut inte skjuta djur! De måste ha flöget ovanför varandra. Jesus. I egen takt! Eld! Bom! Ja, frid! Jag talar inte till er. Nej, frid! Bom! Ja, frid! Kan det inte bara vara tyst, människa? Jo, frid! Prick! Vem? Vem? Bom! Det var ju prick! Det var bom, frid! Hur ska ni ha det, människa? Det var bom som sköt prick för er. Ja, där satt den. Träffar du? Ja, så nära schabblar ingen har det. Eld upp här! Olsson! Ja, där tänkte jag fel. Packa ihop, lås in era vapen. Har ni skjutövning nu? Nej, det är färdigt. Nu kommer lastbilen! Nu kommer lastbilen! Nu lugnar vi ner dem! Nu lugnar vi ner dem! Ni stannar kvar här! Ni stannar kvar här! Jag tar hand om detta! Ni tar hand om detta! Grabbar, det här är operation Spöregn. Är det någon som har fattat vad det går ut på? Lilla Olsson, det hela är mycket enkelt. Det bygger på enkel pyramidstrategi. Två bilar blir fyra, blir åtta och så vidare. Detta gör att efter x antal stopp krävs x antal mannar för att kontrollera att man följer rätt lastbil. Ja, eller i det här fallet en jeep. Precis. Så kan det ju inte vara. Två bilar blir åtta. Nej, det har du slagit över på honom. Ja, men så går det ju när man läser för många böcker. Ja, det räcker att Berglund förstår det. Förstår jag inte det här. Ni behövs inte. Behövs inte jag. Ni behövs inte där borta. Men här måste vi ha någon som sköter sambandet. Jag förstår. Jag förstår. Hur då? Ja, ni tar den här. Ja. Den. Hur kommunicerar vi? Ja, det får vi. Så, nu har du fått skjuta. Ja. Nu kan du väl gå. Så. Nästan alla flaggstänger jag har sett, de står hos sig själva. Jag sköter faktiskt sambandet i operation Spöregn. Så att... Med en flaggstång? Ja. Ja, det är något som inte stämmer här alltså. Det kanske är flaggstången. Ja, jag tror att kapten Forsman, han... Åh, herregud, jeepen! Åh, jag älskar den lille grisen. Men ska han bli fin måste jag dricka vin. Så romantiskt. Ja, det... Nu följer jag dig hem. Och du, Fabian, jag tänkte... Vill du gifta dig med Gabriella så ska du gifta dig med Gabriella. Du vet hur man säger, kasta inte båten i sjön för en yxa är tom. Nej, så kan han inte vara. Nej, hur är den då? Ja, det vet jag inte, men så är den inte. Jag har övertygad. Kom in, Fri Berglund! Vad säger du? Fri Berglund! Jag vet inte, han... Kom ut, era slasasar! Sluta lek med musen! Vad är det som har hänt? Kapten Forsman är inte kapten Forsman. Va? Den lille slemtorsken är en bedragare.
Ja, vi har pratat med generalmajoren. De har hittat den riktiga kapten Forsman under ett skrivbord. Ihoptejpad och naken. Ja. Där skulle vi varit. Ja, precis. Ja, de tror att det är en Bojan Andersson som har utgett sig för att vara kapten Forsman. Och varför då? Han fick sparken för en månad sedan. Och nu planerar han att hämnas genom att sticka med alla pengarna. Ja, men gör något då! Ja, majorska, alla kan vara lugna. Kapten Forsman kommer ingenstans, för jag har låst garaget. Uppställning! Ja, många kanske trodde att vi var ett obetydligt förband. Men idag så har vi, eller jag, bevisat motsatsen. Operation Spörregn är nu officiellt avslutat. Hörde jag en liten applåd? Nej, det ska vi inte behöva. Men, det var någon liten idiot som hade låst garaget. Ingen fara, jag är inte här. Är det någonting jag kan så är det lås. Så jag bröt upp det, lastade jeepen full med pengarna och skickade med kapten Forsman mot nya äventyr. Kapten Forsman är inte kapten Forsman. Jo då. Nej, utan en Bojan Andersson. Hä? Ditt lilla jävla skelögda stolpskott. Du har alltså skickat iväg en bedragare med alla pengarna. Nu detta är er version av det hela. Till mitt försvar kan jag bara säga att det här är inte min dag idag. Här har vi ett helt förband med soldater. Och så krävs det två sjuksystrar för att förhindra en katastrof. Är du förvånad? Nej, inte särskilt. Usch, jag är en riktig sopa. Åh, en man med självinsikt. Käft med. Va? Mm. Snälla, säg att du är den du smakar som. Ja, om jag rakar mig lite här. En lös mustasch. Att inte jag tänkte på det. Nej, men hålla fritt. Alltså, innan jag åker så måste jag få fråga en sak. Ja. Vad har jag gjort dig? Håll mustaschen. Säg inte att du inte kommer ihåg. 1918. 17 december, 21:15. Det är ju över 30 år sedan. Mm. Ja, hur skulle jag kunna komma ihåg det? Du kunde ha skrivit ner det till exempel. Jag hade paxat bokhållarens son Bojan och han var på väg fram mot mig. Han log. Han skulle pussa mig och du bara knep honom rätt framför ögonen. Aj, fy fan, det var det jävligaste jag har hört! Men alltså, Bojan hade ju en snöboll gömd bakom ryggen. Han skulle ju mula dig. Jag räddade ju dig. Mula mig? Alltså, vart är världen på väg? Det här är helt otroligt. Hur svårt ska det vara att gripa mig? Först skjuter ni sönder jeepen så den nästan exploderar. Och så står jag där med händerna i luften och då
Då kommer ditt så kallade elitförband och brottar ner varandra. Och sen tappar de bort mig. Ska jag gå och sätta mig själv i den där jävla resten? Ja, det vore nog det bästa. Ja, bra kar ligger sked med sig själv. Ja. Och nu lär nog dröja innan nästa picknick. Ni har inte sett det sista av Bo-Jan Andersson. Bo-Jan? Bo-Jan Andersson? Det är ju han. Var ska du? Han ska mula den jäveln. Fröken Gabriella. Ja? Nu är jag mogen. Jaha. Nu ska du ske. Jaha. Så där. Så. Jag satte knät på en vass sten. Aj. Vi får titta på det sen. Ja. Men nu ska jag fria. Nej, men det vill ju Fabian inte. Inte? Nej. Fabian är ju kär i en annan. Ja, det är jag. Ska du ta med tåget? Jo, så att det är för sent. Ja, men så spring då. Alltså, ja. När går tåget? Fråga stinsen. Ja, just det. Det är ju Elmer. Då kanske jag hinner. Jaha, du Gabriella. Det blev inget bröllop för din del. Joho då. Det blir det visst det. Va? Det var ju därför jag kom hem igen. För jag skulle berätta för moster att jag ska gifta mig. Med vem? Med Jean-Pierre Renaud. Ja. Och han kommer inte från dessa trakterna. Nej. Ja. Lycka till. Man får ju i alla fall vara glad för att han inte heter Fiat. Jag vill att moster ska komma på bröllopet. Ja, i kapellet. Så det är... Inte kapellet, i Paris. Paris? Nej, är du tokig? Va? Nej, men det är väl klart att moster ska följa med till Paris. Det är klart att moster ska följa med till Paris. Ja, man ska väl ha ätit en snigel innan man dör. Ja. Vad är det för sås till det? Ja, det kan... Och vad dricker man? Kan det vara champagne? Det har jag fått smak på, Gabriella. Det var länge sedan jag hade så roligt. Jag får vara hemma och packa. Jesus, vad ska jag ha med mig då? Jag blir det dans. Jag är klart att det blir dans. Sån där kan-kan. Jag tror jag har något gammalt strumpeband jag kan biffa upp. Nej. Vi har honom, Berglund! Nu har vi honom! Nej, det går inte. Då kommer du att säga att det är jag. Nej. Det är därför du har hinken på huvudet. När man tar bort hinken ser man att det är jag. Kom på något bättre själv då. Det här håller inte. Lillen, ja. Olsson, vi måste få tag i den falske kapten Forsman. Den riktiga boven. För att visa Berglund att vi är det elitförband han vill ha. Ja, han är ju lätt lurad. Vart flyr bovan? Det har jag läst. Det är utomlands. Olsson, ibland är du så fullständigt briljant! Ja, men det är inte ofta. Det är klart att de flyr utomlands och vi ska dit. Nu tar vi honom! Ja! Mot stationen! Farväl, Trämåla. Nu ses vi aldrig mer. Vänta! Du kom. Åk inte. Det fanns inte i min vildaste fantasi att jag skulle bli förälskad i dig. Men det är jag. Jag med. Alltså i dig. Hur skulle vi kunna...
Jag vill ju se frihetsgudinnan. Inte Elsa på posten. Jag vill uppleva Niagarafallen och jag vill åka till Paris och se Eiffeltornet. Har du sett Elsa på posten? Ja. Det har jag med. Det räcker nu. Vi åker till Paris. Vad är det för ring på ditt finger? Den hade fastnat. Nej, det hörde jag inte. Den måste ju vara till dig. Så. Så du och jag ska uppleva världen tillsammans? Du och jag, ensamma i Paris. Åh, vad romantiskt! Då måster, mot Paris! Jajamän, mot Paris! Ja, vi ska åka med, men vi måste passa på innan barnet kommer. Vad, barnet? Ska du ha barn? Nej, nej, men hans reaktion var ju obetalbar. Vi ska med, för vi vet att Bora har flytt utomlands. Men, Berglund, vi tar hand om det här. Vi börjar leta i Paris. Mot Paris! Jag har en kusin där. Ska nog hitta honom. Ja, boven alltså. Ja, fast först måste vi hitta min kusin. Jag är nästan säker på att han bor i Paris. Prag, ligger det också utomlands? Du vet ju för fan var han bor. Ja, ja, men det är väl klart att jag vet. Jag vet att han inte bor i Frankrike i alla fall. Peru, när det ligger väl i Danmark. Olsson, kom nu! Tag plats! Jag förstår, Fabian. Du vill inte åka. Jo, men jag vill åka ensam med dig. Jag satte dem på fel tåg. Det går bara till Kråksmåla. Nej då, våra tåg, det går 16 och... Vad bryr jag mig om tid? Det går väl när det går och kommer när det kommer.